Så där, jag ska lösa med additionsmetoden. och För att göra det så vill jag att antingen x eller y tar ut varandra när jag adderar de här båda ekvationerna med varandra. Och Här ser jag att jag har en positiv x-term och här en negativ x-term. Om jag multiplicerar hela den här ekvationen med 3 så kommer jag att få samma x-värde men den här är positiv och den där är negativ. Och då när jag adderar ihop det där så blir ju resultatet 0 Så jag gör så att jag eh, multiplicerar samtliga termer i den andra ekvationen med 3 Så får jag 3 x plus 2 y är lika med 65 Den första gör du ingenting med. Men sen så får jag då minus tre x. Sen får jag plus 15 är lika med 3. Och så adderar jag de här två. De två tar ut varandra. Och Det ska stå ett y där. 2y plus 15y. Det blir 17y är lika med 65, 67, 8. Sådär. 68 delat med 17 det blir 4. Vi ska se. 68 delat med 17 det är 4. Så y är lika med 4. Och vet jag att y är lika med 4 så kan jag stoppa in det i den första ekvationen. Så 3x plus 2 gånger 4 är lika med 65. Så 3 stycken x plus 8 är lika med 65. Där får att 3 stycken x är lika med 65 minus 8. Det blir så mycket som 57. Sådär. Och så sen så dividerar jag det med 3. Så får jag 57 genom 3. 60 genom 3, det är ju 20. Men 57 genom 3, det är ju 3 mindre. Så att det blir ju 19 istället för 20. Så här har jag 19 då. Vi kan kontrollera 57 genom 3. 19. Så svar här då. X är lika med 19, y är lika med 4.